Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det? Ja, jag har sett det på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig? Det är min sak. Det har du rätt i. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag det matt, friar du mig. Du fick svart. Det passar ju bäst så. Inte sant? We've met before, haven't we? I don't think so. Where was it you think we met? At your house, don't you remember? No, no, I don't. Are you sure? Of course. As a matter of fact, I'm there right now. What do you mean, you're where, right now? At your house. That's fucking crazy, man. Call me. Dial your number. Go ahead. I told you I was here. How'd you do that? Ask me. How'd you get inside my house? You invited me. It is not my custom to go where I'm not wanted. Who are you? Give me back my phone. It's been a pleasure talking to you.